Det är ju jätteroligt när det kommer nya barn och jag tror många överhuvudtaget, det behövs ibland lite sådana här glädjeämnen och ett nyfött barn, det är verkligen ett glädjeämne. Mm. Många blev ju lite, inte chockade, låter konstigt, men överraskade över namnet Adrienne. Vad tyckte du? Jag tycker det är ett väldigt vackert namn och det passar väldigt fint med syskonens namn, Leonor och Nicolas och Adrienne. Mm. Vad är det som kommer hända nu? Nu är det Te Deum. Vad kan du säga om det? Te Deum, det är en kyrkostund, en gudstjänst där man också välsignar barnet. Mm. Kommer barnet vara på plats då? Nej, mor och dotter och småsyskon är hemma. Mm. Kan du säga någonting om du vet när dopet blir av? Dopet, det finns en planering, det finns även ett datum, men det är sånt som vi tar lite senare. Mm.